Varsågod. Tackar, tackar. Att jobba med människor, det betyder att det är någonting levande. Som existerar, som finns. Man kan vara en hjälp, en stöd för någon annan som behöver. Om du själv vill vara glad och se i de andra länder, den bästa platsen är att jobba på äldreboende. Musikunderhållning. Ja. Det är inte de som är gäster i mitt liv, utan det är jag som är gäster i deras liv. När jag var med min fruktpappa, som var lidande och i sängen, jag fick en annan förståelse om detta jobb. Och jag faktiskt älskade det. Och jag kände att det är det bästa jobb som man kan önska. Om du vill vara glad och se andras länder, sök sommarjobb hos oss. Eva, går det bra? Jag har alltid velat jobba med människor. Sen så hade jag min praktik här det tredje året på gymnasiet. Och sen blev det bara att jag trivdes så pass bra. Och sen så blev jag månadsanställd först och sen så blev jag fast anställd. Då var jag lite snälla allihopa här. Lite klurig då. Jag vaknar med glädje och känner det jätteroligt att gå till mitt jobb. Och jag tycker verkligen att brukarna ger mig energi och glädje. Och vi har roligt tillsammans. Vi alla som är här, vi älskar att jobba med människor. Och jag trivs jättebra med mitt arbete. Ta chansen. Kom hit, prova på och jobba hos oss. Ni kommer inte ångra det. Vi är ett glatt gäng med mycket gemenskap. Jag har jobbat här sedan förra sommaren och tanken var att jag bara skulle vara här på sommarjobb. Men jag stannade för jag tyckte det är så otroligt intressant och roligt ut. Nu packar jag ner det som vi behöver när vi är ute hos vårdtagaren. Jag tycker det är väldigt viktigt att man, när man jobbar inom detta yrket, att man är social, hjälpsam och att man ser vad som behövs göras. Man ska kunna prata med dem även om de är ledsna eller om de är förvirrade, men även när de är glada. Nu ska jag åka iväg till en av mina brukare och då brukar jag tänka på min mormor. För så som jag vill att hon ska ha det och bli bemött, så bemöter jag mina brukare. Jag tycker att alla söker sommarjobb här, för att det är en känsla man får när man arbetar. Att hjälpa någon i sin vardag med det lilla som är väldigt stort för dem. Är det något annat du vill ha hjälp med? Gitt i bädda sängen eller så? Alltså jag kan börja med att säga att jag vet inte hur jag har klarat mig utan den här personalen. Den tacksamheten man får, den är guld värd. Ja, med om dig. Hej då! Jag tycker att du ska söka sommarjobb hos oss i sommar.